ens knulla! Den obeskrivlige mästare. Nej. Obeskrivlige! Skitspel! Vem vinner airhockeyn då? Ja, Eson. Nej. Vadå nej? Nej där! Nu Men jag kan komma du nära kan Amanda. omöjligt leda nu. Har du gått skola eller? Yes! 4-1. Och 4-1. Nej, hörru du. 4-1. Eson! Jag hade 2. Har du järt justerat på min jävel på ett Nej, jag hade 3. Ja, hur är det? Sa de här, ja. När du stod och höll i pucken 10 sekunder, då fick jag ett poäng. Hörru du, hörru du! Han var på min jävla...